Men lägga om politiken ja, det gjorde ni sannoliken. och sju år till på det här sättet så undrar jag var det slutar. Den omlagda politiken innebär alltså att trots att vi befinner oss i den största ekonomiska krisen sedan andra världskriget är det fler som arbetar i Sverige än när Elisabeth Svantesson var arbetsmarknadsminister. Självklart så kan man ha synpunkter på att ännu fler skulle vara i arbete. Men just som moderat för detta arbetsmarknadsminister så kan man ju fundera lite på sin historia. Samma sak när det gäller pensionärer. Ja, men det är det något som den här regeringen har gjort? Det är att äntligen avskaffa den orättvisa skattekyftan som fanns mellan pensionärer och löntagare och som infördes av Moderaterna. Och nu går vi dessutom vidare med ett särskilt pensionstillägg för de i Sverige som har jobbat ett helt långt yrkesliv men ändå har en låg pension. Det var en stor och viktig vinst för oss socialdemokrater.